just Trelleborg förra året. Men Malmö sen åkte ur Svenska Cupen var målvakten Daniel Andersson huvudperson. Då i Högaborg, nu i Trelleborg, och han vet alltså hur man besegrar Malmö FF. För att division 2-lag skulle det mycket till, men vi lyckades. Hur det är här i Allsvenskan, det vet jag inte riktigt. Ja, vad tror du? Nej, ja, vi tror på oss själva, det gör vi såklart. Vi går ut här och ger dem en jävla fight, rätt ut sagt. Målvakts Daniels första ingripande. En grov miss. Och Malmös mittfälts Daniel slog några felpassningar. Den här till Trelleborgs Mikael Hansson som utmanar. Och rörigt framför Malmö-målet innan Johnny Fedel kan rensa. Malmö behövde också lite hjälp av ett misstag för att få till något farligt. Islänningen Bjarnason, Hans Mattisson. Men mittbacken Håkan Nilsson reparerar sin felpassning. Trelleborg effektivt i djupled utan Malmös krusiduller. Fredrik Sandell. Och storebror Malmö hade problem att hänga med trelleborgarna. Förra året gjorde sig de himmelsblå av med en anfallare som inte platsade. Patrik Olsson, nummer 8. Gjorde bara 4 allsvenska mål på 60-talet matcher i MFF. Här gör han sitt tredje för TFF bara i år. 1-0 för Trelleborg, 25 minuter. Malmös farligheter få. Jörgen Olsson nickar. Daniel Andersson i vägen. Olafur Örn Bjarnason tar sig för huvudet. Malmö spelar mycket i sidled och bakåt. Trelleborg framåt. Elegant av Fredrik Sandell. Mikael Hansson. Stolpe. Malmös Yxel Osmanovski då. Ja, minuterna före pausvila. Och islänningen Bjarnason tar sig för huvudet igen när Håkan Nilsson sträcker fram sitt långa ben igen. Ny möjlighet för Malmö och Yxel Osmanovski att utjämna. Yxel där. Daniel Andersson utmärkt benparad och med hjälp av ett bra försvar håller Trelleborg 1-0 i paus. Andra halvlek. Dejan Pavlovic har kommit in. Mer att göra för målvakts Daniel nu. Niklas Gudmundsson sköt. Daniel Andersson 1 slår till där och Daniel Andersson 2 dyker upp där. Klarar sig utmärkt. Daniel Andersson slår frisparken. Och Daniel Andersson tackar och tar emot. Sverrir Sverrisson undrar hur han kunde undvika att peta in den här bollen. Cirkus Osmanovski. Ja, den kör fast gång på gång. Och i en närkamp med Trelleborgs stabila mittbackar så skadar han högerfoten. Och så får han lämna det här Skånederbyt. Ingen lyckad dag för Osmanovski. Det var italienska spioner på läktaren från Parma den här gången. Slutminut nu, Daniel Andersson. Hans Mattisson och Niklas Gudmundsson kan inte få in bollen. Frans Tyssens mannar ineffektiva. Sören Kratz och hans Trelleborg tar hem de 3 poängen och Daniel Andersson. En gång slår jag MFF. Det är skoj. Lite tur, va? Ja, det är, man får ju se på TV ikväll. Det blir säkert många miner som... Ja, vi har ju flyt av.